välkommen till Plugg efter plugget online. Den här gången tänkte jag att vi skulle snacka lite geometri. Tänkte att vi skulle titta på hur man mäter vinklar. Att mäta en vinkel som här mellan de här två vinkelbenen, det handlar om att kolla hur stort är gapet här emellan de här två linjerna. Och för att mäta vinkeln så behöver vi en gradskiva. Och jag har en stor och fin här. Steg ett gäller att placera gradskivan på rätt sätt. Och det kanske inte är det lättaste alla gånger. Men då finns det ofta ett litet sikte här på gradskivan. Som en liten rund, ett litet hål som ni kan sikta med där. Och då gäller det att få det siktet på spetsen på den vinkel man ska mäta. I det här fallet så har vi spetsen här borta till vänster. Det gäller att sikta in det siktet där. Och så sen gäller det att lägga gradskivan så att den här linjalen, den här tänkta linjalen, går längs det här vinkelbenet så. Det går alltså inte att sikta in sig på spetsen och lägga den så, för då mäter jag ju liksom utanför vinkeln. Och det ska vi inte göra i det här fallet. Jag lägger den så, placerar den så, se till att vinkelbenet går efter den där linjalen. Och så kommer nästa problem. Nu kan jag alltså läsa av här. Men nu har jag oftast två olika skalor på den här gradskivan. En som i det här fallet visar 33 grader och i det andra fallet så visar det ungefär 147 grader. Så då måste jag bestämma vilket är rätt i detta fall. Och då är det som så. Titta här nere så i den yttre skalan så börjar på 0 där. Och 0, 10, 20, ja det borde ju vara rätt då. Den andra räknar ju ner. 180, 170 och så vidare. Så den yttre skalan i det här fallet som gäller. Och titta där då så hade jag att vinkeln var 33 grader. Om det istället ser ut så här, så att det liksom öppnas åt andra hållet, så gäller samma sak igen. Sikta in siktet på gradskivan, spetsen på vinkeln och se till att gradskivan ligger längs med vinkelbenet. Och så sen gäller det att läsa av rätt här igen. Och då måste jag ta en skala som också här börjar på 0. 0, 10, 20, 30, ganska precis 35 grader den vinkeln. Tackar!